Ja, Johan Skinnars, som vanligt, kaptenens roll när vi torskar. Kort kommentar om matchen, tror jag, hemma. Viktig match på förhand. Vi visste att Troja hade startat bra i kvalserien och ett bra lag och sådär. Så att vi pratar mycket om att vara redo från start. Och jag tycker vi är det och vi är en bra första period och benen går på oss och vi skapar målchanser, men vi får inte riktigt dit pucken och har väl ett powerplay som inte är godkänt i första perioden och Troja växer från det och tar väl med sig det egentligen hela matchen, momentumet därifrån. Och andra perioden är ju under all kritik där vi absolut inte dyker upp på jobbet och går lite grus i maskineriet, kan man väl lugnt säga, och vi är väldigt frustrerade efter andra perioden och pratar om att släppa loss i tredje och verkligen ge chansen, och så får vi 3-1 i röven på en gång och ja, det är tufft mentalt att få det där, men sen spelar väl egentligen tror jag bara av matchen, vi kommer ju inte in på dem alls, så att grymt besviken. Mm. Vi pratade också om det, verkar som det liksom vände där när vi missade powerplayet. Hur kan det komma sig att de får lite momentum av det och sen vi tappar? Ja, men det är väl en riktig klassiker i hockey att klarar man av ett boxplay så får man lite momentum av det och man blir lite engagerad och andra lager blir lite besvikna och går ner lite. Det händer väl 9 fall av 10, så att det är inga konstigheter där, men vi ska ändå klara av, tycker jag, att efter periodpausen kommer vi ut bättre andra och det gör vi verkligen inte. Mm. Ja, vi lämnar den matchen. Sen blickar vi framåt. Huddinge hemma på torsdag. Ja. Vad tror du om det? Det är väl lite derby och många spelare som känner varandra i lagen. Och vi har ju stött på dem några gånger, framförallt förra året. Och får lägga allt sånt åt sidan och tänka på poängen. Liksom. Det är allt det handlar om. Vi måste plocka 3, så är det bara. Och lite kniven mot strupen, men vi gillar det och vi blir bättre av det, så att vi ser fram emot torsdagen. Mm. Ja, det blir lite ännu mer viktigare att plocka 3 här nu eftersom vi tror jag nu fick ett försprång här. Absolut. Nej, men vi är väl medvetna om att det är en kort kvalserie, det är 10 matcher och det är otroligt viktiga poäng och vi är extremt besvikna idag att vi inte får några poäng och tror inget annat, utan vi vill verkligen ta poäng framförallt här hemma och vi ska se till att göra det på torsdag. Mm. Jag hoppas vi får mycket publik då. Absolut, det gör vi. Tack så mycket. Tack.